Kära vänner. Att eh, handla i affekt, det är inte att vara så rationell som det är möjligt. Och vilken part kan det möjligen vara som tjänar på de här fullkomligt monumentala vågorna av skräckporr som sköljer över samhället. Vilken part kan det vara som vinner på att människor inte är så rationella som det kan vara? Ja, någon vinner ju på det uppenbarligen och vi har hört det genom gångna tider nu, att nu skulle jag vilja att alla blev rädda och så vidare. Vad är det för intressen det där egentligen? Är det de intressen som verkar för det allmännas bästa? Eller är det några andra intressen? Vilket kan det vara? Ja, USA, Amerikas Förenta Stater, har en folkresning som inte har skådats tidigare i människans historia. Vi har dem mm -hmm. Och eh, den mediala trovärdigheten den är i full fart i en utvecklingsriktning som inte har varit på det här sättet någon gång tidigare i den moderna människans historia. Det är alldeles säkert. Alldeles, alldeles säkert dessutom. Ryssland beskriver verkligheten samtidigt. Det ser vi tecken på. Tydliga tecken på. Mm. Mm. Och det här sker samtidigt eh, som Kina skapar det politiska moment som krävs för att kunna väcka närmast hjärndöda till liv. Det är som en hjärtstartningsmaskin, mer eller mindre. Mina vänner, vi skriver den 28 5. 2021. Solen lyser över oss och ljuset från verkligheten likaså. Det är dags för fredagsmyset. Ja, vad ska man säga? i det här sammanhanget nu egentligen. Det är ju inte precis så att det saknas händelser. Det kan man inte påstå. Det händer mer saker på två dagar nu än vad det gjorde i princip på hela 2012 eller motsvarande. Ja, kanske är lite överdrivet men det är ungefär den storleksordningen. Det här är rätt mycket tätare helt enkelt och det går ju undan och ni minns själva hur ni tyckte det var. för ett antal månader sedan att det var så mycket som ni hann knappt med. Grejen är att nu hänger ni med mycket bättre fast det går mycket snabbare. Det beror på någonting också. Det ska man inte glömma bort. Det kallas för utvecklingen av det allmänna medvetna medvetandet. Man förstår sig själv bättre. Många gör det. Och därigenom förstår man sin omvärld bättre också. och mycket av det här bygger på det här med språkbehandlingen. Hur hanterar man sitt språk? Hur kommer det sig att en sån lirare som Åsa-Nisse egentligen lägger sån vikt vid ord? Vad beror det där på? Varför är det så viktigt? Varför är då den här kanslisvenskan skapad av Erik Villander? Varför är den så viktig? Det är märkligt. Eller också är det inte ett dugg märkligt. Det finns ett syfte bakom den tillkomsten. Det är alldeles säkert. Och man behöver inte vara kärnforskare för att lyckas googla sig fram till de slutsatserna. Det är alldeles, alldeles säkert. Och som vanligt tackar vi för era benägna bidrag och bistånd i de här sammanhangen. Ni är fantastiska. Det här är otroligt bra och som ni själva ser nu på utvecklingen så ja, det är ju till att bli sanspodda i det här. Det är ju inte mycket att be för. Omvärlden har som vanligt ett lite annat sociopolitiskt klimat i sina and andra länder då naturligtvis. Och eh, det är de så att säga kulturella yttringar som har verkat ledande där som fortfarande sätter sin prägel i en eller annan omfattning. Och eh, en del har kommit längre, andra har kommit lite mindre längre, höll jag på att säga, <laughs> mindre långt kanske. Sådär och eh, vi har ju den lilla egenheten i det här landet att vi har ju en eh, så att säga lite splittring i så mått. Då. En, ja. Det har ju till och med kommit fram då med de här Pareto's olika tankar kring det här med paradigmskiften då, de här 20 procenten här. Men då kan man väl säga så här att de så att säga, sista 80 procenten i det här, de har en tendens att eh, blunda lite mer helt enkelt. Va? Men det är ingenting att hänga läpp för i de här sammanhangen. Det är inte livsavgörande att vi väcker dem i det här sammanhanget. Det handlar alltså om att få till ett allmänt medvetande eller medvetet medvetande i tillräcklig omfattning. och Det är ju så de andra kommer att följa med för att de följer råd helt enkelt. De, de bara får förklarat för sig vad det här är för någonting och varför. och Det är inte krångligare än så. Det är ju det som är själva principen bakom en medveten och upplyst befolkning. Så. och Det utgör ju fundamentet för att det ska, vad ska jag säga, återspegla sig någon folkvilja överhuvudtaget i det här. Och vi har återkommande slagit många slag för, riktiga slagserier vill vi nog påstå, för det här med språkvården och vad det egentligen innebär för någonting. Alltså hur man uttrycker sig. Att man inte slafsar och grejer och har sig. Det är inte särskilt lyckat helt enkelt. Och det ger naturligtvis rätt så starka återverkningar efterhand då. Och nu är det ju en Väsens stor skillnad på eller gentemot vad det tidigare har varit då i de här sammanhangen. Och som sagt, tack för att ni engagerar er, får era vänner att engagera sig. Gåvor och bidrag på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och tack för att ni följer och använder telegramfunktionen i det här. Det gör stor effekt alltså. Det är bra nu som ni håller på och det är ännu bättre ju mer ni anstränger er i de här sammanhangen. Och som ni märker så det sprider sig rätt så dramatiskt det här nu. Återspegningen av det på så att säga, internetsiffror och så där, det är väl fortfarande kanske av nöden tvunget att hållas lite begränsat för att det ska inte verka ja, allt för uppenbart att det här egentligen har varit planerat under lång tid då, för det skulle ju kanske se lite illa ut. Och ja, vi har ju föreslagit då att vi anser att det kommer en rätt påtaglig militär upptrappning här och det kan man ju faktiskt se på lite olika sätt här. Alltså det, den här militära upptrappningen, vad kan det vara för någonting egentligen? och nå, Något så här storskaligt reguljärt eller militärt reguljärt, alltså konflikthistoria, det, det finns ju inte på en karta. Och som vi sa tidigare, det här är ju någon form av koordination, eller det är en koordination, mellan främst då Ryssland, Kina och den förra administrationen i USA. Som har planerat det här väldigt länge och där har ju det här så att säga varit under lång tid och när så att säga Ryssland kliver in i Syrien till exempel, då är det här garanterat i säck innan det kommer på sig alldeles säkert. Och den som skötte denna, eller så att säga, logistiken, den strategiska planeringen för det, det lär ska ha varit då Kassem Soleimani. Och det är ju lite värt att tänka på, kan vi lägga till så här. Och Någonstans så har då Sverige kommit in i den här kalkylen och det är nog inte så där jättelångt. Ja, hitåt i tiden om vi säger som så. Alltså det, det här har man rimligtvis vetat om rätt länge. Ja, så är det ju. Och då <här> blir ju allt annat liksom bara ett, ja vad ska vi kalla det för. Det är ju liksom, ja man som i schack då, de har en öppning och sen så Ja, vet båda parterna då. 38 drag framåt eller motsvarande då sådär. Och det är lite grann så det här är spelat också nu. Och ja, den här militära upptrappningen då, vad kan det tänkas vara för någonting? Ja, vi kan ju tänka oss så här om vi tittar inrikespolitiskt i USA så är det ju uppenbart att den amerikanska militären har några åtaganden enligt konstitutionen. Och De åtagandena är noga räknat två stycken. Det ena är att försvara konstitutionen och det andra är alltså att försvara befolkningen. Och Det är väl inte så jättebra strategi kanske att det kommer fram att man har planerat det här så att säga, som Stingoperation betraktat. Det kommer ju garanterat att få en rätt stor del människor att bli lite avvokt inställda till utvecklingsförloppet. Och den så att säga, mängden människor bör ju begränsas så mycket det bara går. Och Ett alternativ i det här, eller alternativ, det som man, man nog kanske inte kan undvika eller som man kanske inte ens bör undvika om man inte är väldigt säker på vad man håller på med i det här, det är ju det att, det, det som alla har sett då i de här vittnesmålen gällande då den här verksamheten i Ukraina som USA har bedrivit, då... Med Joe Biden och så vidare, så har det ju varit då ett antal militärer inblandade, bl.a. Winman. De, de är ju av en lite märklig kaliber kan man tycka. Sådär. Men det är ju lika förbannat så att de är ju där och med. Va? Och, och det finns dessutom fler. Och rätt många fler också. Men en viktig del i det här, det är ju så att säga att hålla de militära leden intakta i så och. Så. Och då måste ju så att säga den amerikanska militären måste framstå som politiskt oklandlig, alltså opolitisk. Den måste framstå som det och den kan liksom inte hålla på och ligera sig på det sättet med olika parter i det politiska spelet. Det går inte. Det kommer att bli helt fel. Så en av de kanske enklaste eller mest givna grejerna i det här är att alla parter som är inblandade i ett valfusk av den här magnituden, om man nu ska så att säga, sätta militär öppen styrning på Amerik Amerikas förenta stater, det blir naturligtvis att samtliga inblandade parter måste frihetsberövas tills dess att utredningsarbetet är klart. Och, och sen får det liksom utvisa vad det utvisar. Det, det måste man liksom... Det måste finnas en oklandlighet i det här. För att det ska bli trovärdigt. Det måste vara så. Och Det här har man naturligtvis förstått hur klart som helst. Och Det är väl inte sådär, vad ska vi säga, särskilt osannolikt att den första som kommer att då frihetsberöva, som vi ska kalla det för det då. Den individen torde väl rimligtvis vara då den före presidenten Donald Trump. Om man nu inte är omåttligt säker på att militären kommer att betraktas som otadlig, alltså som alltså, helt klandefi av alla demokrater. Det verkar ju jätte, Det verkar jätte... svårt alltså, att tror. Det verkar svårt. Och så att säga, opinionsbildningsmaskinen då, den är ju vad den är och samtidigt som det här sker då så ser man ju noga till att montera ner trovärdigheten hos opinionsbildningsmaskinen. och Det gör man alltså för att allmänhetens förtroende för de här mediekanalerna ska minska inför det som kommer. Det ska inte gå, och, och, och som exempel i det här, vad ska säga, upprinnelsen till det här, så kan ju alla tänka sig hur dåligt det kan bli. För trots allt så var det väl ändå så här att det var medierna som utsåg presidenten den här gången. Mm. Och sen sopade man ihop det med valfusk. Det må ju vara så att det är en stingoperation eller att det är planerat och så vidare. För liksom Men då måste man också veckla upp det här baklänges. Och då måste den här grejen går via. Om vi nu tänker oss att vi gör det här baklänges då, då måste man först då etablera så att säga, ett ifrågasättande på gräsrotsnivå i respektive county då kan vi säga och respektive delstat som då vill faktiskt gör en forensisk, forensisk undersökning för att se om det faktiskt har förekommit valfusk. Och självklart, så om man nu har gjort det här då, och den amerikanska militären är varskåd, så har ju de så att säga, den fulla bevisningen klar redan, men det måste ju lika fullt gå den väg det ska gå. Och det finns ingen anledning att chansa på något annat. Och ta liksom lite snävare kurvor och så vidare. Det är bara onödigt. Och eh, sen, när man väl har så att säga, fått fart eller momentum i den rörelsen och det här börjar utvecklas över flera delstater och så vidare, då måste man ju ja, samtidigt måste man ju då ha påbörjat en process där de mediala trovärdigheten måste ifrågasättas. Det kan inte vara så att ett antal stora mediekanaler bestämmer sig för att nu blev den president och nu blev det här och det och det och det. Så det går inte. Och det här är ju ett spel som de har hållit på med otroligt länge. Om man tänker tillbaka, kalla kriget hade alldeles existerat utan medierna. Och det gick i graven utan syn, liksom. Och, och det är ju det som är problemet. Den här djupa staten har ju kunnat fortleva i och med sin förmåga till opinionsbildning. Och vi har sagt det några gånger faktiskt, det här med att det handlar om opinionen. Har man den med sig, då kan man göra vad som helst. Har man den inte med sig kan man inte göra någonting. Så i de här sammanhangen. Och den mediala delen i det här, den alltså mediala trovärdigheten, den är ju så att säga rätt så kraftigt fallande helt enkelt. Och det tror jag inte så många har missat i det sammanhanget. De är ju liksom lite snett på bollen och svenska medier nu, ja vad ska vi säga, det är väl ingen som egentligen har missat vad det här handlar om heller. Det är ju liksom, det är rätt uppenbart. och nu sjunger man ju så att säga 180 graders lovsång va? istället. Tar tillbaka och hävdar motsatsen med en fas. Och det är ju lite originellt kan man tycka faktiskt. Och som sagt, det är inte att utesluta att det här faktiskt handlar om att det ska bli en rättvis bedömning på riktigt alltså. Och det ska det ju naturligtvis bli i det här. Det ska inte fuskas för Donald Trumps vidkommande som vi har sagt från början. Det rimliga hade ju varit då att, ja, det påtalas valfusk då från Donald Trumps sida och det borde ju ligga varje rättsligt medveten demokrat varmt om hjärtat, att se till att säkerställa att den demokratiska processen inte är korrumperad. Nu är det ju inte så och det i sig gör ju det här. Den här motviljan mot transparens, den är ju liksom... Ja, då går radarstationerna igång helt enkelt. Ja. Det är bara så. Och det känns ju, så här är det ju liksom över hela spektrat, ända är till individnivå i de sammanhangen. Och samtidigt så är det ju som så att man kan inte tala om allting i ett spel där det finns en part som har det som standardförfarande i sitt beteende. Det går inte heller. Det måste spelas med samma medel. Det går inte att ta med sig kniv till pistolduellen. Det går inte. Det skiter sig då. Men man måste ändå hålla sig inom några ramar och regler som gäller. Och eh, ja, i USA så är det ju som det är. Och det tar ju avspark där. Nu tar man ju det här media sönder tagandet eller nedtagandet. Det har ju gått i Tenny och det är man ju framme då vid covidiotin också. Och det sprider sig naturligtvis och ja, den anglosaxiska världen har ju så att säga tagit ställning i så mått och det går ju ganska snabbt. Plattformarna, de har inte lätt. Facebook hävdar motsatsen mot tidigare. Och så vidare. Det här är inga små utvecklingsfaser eller utvecklingssteg i de här olika perspektiven, sekvenser då. Det är ja, till exempel nytt memorandum då i amerikanska justitiedepartementet visar att William Barr han, liksom, ja, han begravde ingen obstruction of justice, alltså när det gällde då Donald Trump de här, det är för att skydda honom. Det har man naturligtvis vetat hela tiden. Det har man vetat hela tiden. Men det här kortet är liksom meningslöst att spela ut i ett läge där känslostyrningen är så stark. Den har ju svalnat i den delen så, i så mått och Så där. Det är lä mer lämpligt att ta det kortet nu. Uppenbart är det så, helt enkelt. Och ja, vad ska vi säga? Vi tror väl kanske inte att det är det sista kortet i den meningen. Faktiskt, det kommer att komma ett helt skitlas med grejer nu och det är tider för, ja, självbildsrevision på flera håll skulle man kunna säga. Om man vill vara återhållsam i vanlig ordning. Och ja, Joe Biden, han tycker att det här med sanktioner mot Nord Stream 2, ja, det är lite meningslöst alltså. Han, var, han blev president för sent, det där kommer inte att spela någon roll och så vidare. Och vips så försvann det problemet. Det var ju lite intressant. Och han gör ju det han ska göra naturligtvis. Därför är han satt där han sitter. Det hade ju naturligtvis gå, eller varit möjligt att intervenera i den här utvecklingen tidigare. Men det måste så att säga rätas ut alla jävla krokigheter som föreligger och har förelegat. Och det måste ju ske inom ramen för den möjliga opinionen. Precis som vanligt. Det är inte svårare än så. Och ja, alla blir väl inte lika glada. Och de här har väl tystnat de här rösterna tycker jag. Lite grann det här med att ja, de, gör, de kommer hitta på något liksom. Okej? Okay. Men, men om de kommer hitta på något, varför de har de inte gjort det då? De måste ju rimligtvis tappa handlingsfrihet längs vägen om det går ihop, om det konvergerar. Det, det, det blir inte mer spelutrymme efterhand alltså som det läggs till last i börda. Så är det ju inte, det är faktiskt tvärtom. Men som sagt, många vill eller ja, vill inte förstå av en, en och annan anledning och det är ju naturligtvis vad det är. Det är resandens ensak och det har sina randiga och grunder. Så. och vi har I Schweiz till exempel så säger man ju då att man tycker att de här förhandlingarna med EU, alltså de är ju, är, de är hopplösa liksom. Det är meningslöst. Och som vi har sagt tidigare, det är fantastiskt. Ett neutralt land som sköter då bankregleringarna globalt. Och det är ju lite speciellt, bara det. Mm. Och så gör de Toblerone och jök också, och klockor gör de också. Mm. Och det här är en jättefin, ett fint land och bra på alla sätt och vis. Tyckte inte Muammar Kadaffi och det kommer inte så många heller tycka. Att det är ett bra land när det här är så att säga, i dagens ljus eller ljus från verkligheten. Så är det. Men de håller sig alltså med banker då med nummerkonton, alltså dolda konton som ingen vet vems pengar det är. Och det är väl lite speciellt ändå. Det verkar inte så transparent kanske. Nej. Av någon anledning som sagt. Och ja, Svensk inverkan eller påverkan i Schweiz är nog ganska lätt att underskatta. Jaha, och CIA de tycker det är fina fisken det här med 60 år då, sen eh, Grisbukten. Fantastiskt den här historien. Vad gick det ut på? Det var... Kalla kriget, som alla minns. Det var, man kallade det för ett misslyckande. Det var ju inget misslyckande på det viset det alls. Det var det inte. Och vilka som låg bakom det här, det har vi tagit upp massa gånger, otaliga gånger. Och återigen, den föreläsningen som beskriver framväxten av det internationella underrättelsetjänstkollektivet och det moderna militärindustriella komplexet, är, är ganska viktigt att känna till helt enkelt. Så Dela gärna den till era vänner och bekanta och be dem stå ut med mig den tid som den föreläsningen tar. då. Och eh, Den här eskaleringen av det kalla kriget då var ju avgörande för det här och som sagt det var redan tidigare på amerikanska utrikesdepartementet så framförde man synpunkter på vad då den här finansfamiljen från Sverige höll på med. Och Det var ju kanske inga så att säga, lovsånger, i alla fall inte till någon större del, då skulle man väl kunna säga. Och som sagt, ett frihetsberövande av den förre presidenten till dess att en militär utredning är klar stärker förtroendet för oberoende i saken. Och det här är ju lite av en konsekvens av det vi just pratade om, det här med CIAs, Tycker det var en fin fest där, liksom. Ja, det är ju liksom den djupa staten det här handlar om. Hela tiden, överallt. Det handlar om det i Kina, det handlar om det i Ryssland, det handlar om det i USA. Men intills dess, fram till nu, så har det ju inte varit möjligt för varken Kina eller Ryssland att agera särskilt hårdhänt mot den djupa staten inom ramen för det egna landet, alltså heller. Därför att det har varit liksom, eller föreläggat en ganska påtaglig risk. Det hade med viss ovillkorlighet blivit så att då hade den djupa staten i USA sett till att ja, sätta käppar i hjulen helt enkelt. Och det där har man inte haft råd med. Den djupa staten i USA måste vara tillräckligt försvagad innan man ger sig på den djupa staten i Kina och Ryssland från respektive lands sida. Då. Det är ju lite av spelordningen i det här och det måste man förstå. Och I det här då så ligger de här parametrarna då att först måste man så att säga säkra den situation som den amerikanska konstitutionen bygger på och se till att befolkningen är medvetna om att det, är, det beror på det här. och Vi måste liksom ha grunderna klart för oss. Ja, och sen måste man då så att säga, genom, säkerställa den forensisk då. Vad va är det här nu då? Va, va, liksom, vad har det varit för någonting? Men hur är det med de här valsedlarna? Och, är det liksom schysst det här? Och, och, det, finns det vattenstämplar? Letar de verkligen efter vattenstämplar? Fast det inte ska finnas några? Är inte det dumt gjort då? Och så vidare och så vidare i allt. Och sen går det här vidare ut då. På det, här viset. Då, det kan man ju säga är inte någon så där jättebra grej för den djupa staten. det här. Då. Och sen sprider det sig naturligtvis till andra länder då, som har då intervenerat i den amerikanska valprocessen. Då. Och det är ju kanske inte sådär jättebra. Och det kommer ju fram då som vi beskrivit tidigare. Då, det här i Myanmar utgör ju någon form av kanariefågel, exempel då, i det här i kolgruvan. Och där är, är det, ju, det är ju så litet och behändigt på något vis också. Så det, det är uppenbart vad det är. Och det är inte någonting annat. Och det här hänger alltså ihop på det här viset. Och det måste man tänka på nu. Det går liksom inte att titta på en sak på det här viset. Det är samma sak med det här covidiotin då. Som jag har sagt från början. Alltså det, det är meningslöst att hålla på och gaffla om Ja, man kan väl säga så här med gain of function eller då så att säga ökad funktionalitet eller om man ska säga när man använder den här jävla gensaxen då. Så de, ja, och, och det är först nu då naturligtvis. Man har aldrig använt den tidigare. Alltså och återigen, det här med teknologin, det fungerar så här. Först så ser man till att man kan använda den där dolt. Så mycket man bara kan, en teknologi alltså, så mycket man bara kan. Utan att hålla om det för andra och dra alla fördelar det går där. Och sen kommer den att bli militär. Ja. Och sen drar man alla för, alltså, allt man kan. Nyttomässigtvis alltså, nyttomässigt så gör man bara så. Och sen hemligstämplar man det där. Och, och så länge det bara går. Ja. Och sen blir det här en civil angelägenhet. Och Då kan man hålla på och trixa med de här domstolarna och upphovsrätten och allt det här. Patentsökt är den förvisso tidigt, men då blir det så rättsliga påföljder i det här. Det är bara ett sätt att konservera makten genom den överlägsna teknologin. Det är det det handlar om. Så Den som har det teknologiska övertaget kommer ju att ha en fördel i det här. Och Det tror jag vi har sett exempel på genom historien nu rätt många gånger i det här. Och Omvärlden börjar förstå att det här är nog väldigt märkligt med det här, alltihopa. Och, eh, vi har den här historien i eh, Vitryssland med Lukashenko. Och Det är väl inte så mycket att orda om det här. Jag tror de flesta börjar förstå vad det här är för någonting och vad Lukasjenko har gjort för någonting som förargar den djupa staten. Det tror jag många börjar se också. Och Sverige sitter ju som vanligt mitt i skiten. Återigen. Och det är då märkligt att det hela tiden återkommande blir svensk inbland i precis allting. Det, det, det kan ingen missa vid det här laget alltså. Och tro mig när jag säger det finns intressen i utlandet som också har kon konstaterat den saken. Det är någonting mycket besynnerligt om inte annat rent statistiskt att det där lilla landet och att de inte skulle lyckas lokalisera eller definiera de finansiella intressen eller den finansfamilj som ligger bakom det här. Det finns ju inte på en karta ens. Det är bara inte. De kan det. Och de kan se vilken inblandning det finns om. de kan se Erikssons inblandning, ABBs inblandning och, och avlyssningssituationer. Det finns ja, underrättelsetjänster, det finns telekominfrastruktur, det finns kablar, fiberoptiska kablar, det finns Atlantkablar och så vidare. Det är samma, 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 hela, hela tiden i det här. Och sen har den här då käka sig utåt. Alltså fisken ruttnar från huvudet i det här. Alltså har de funnits på ett ställe så kommer de finnas på fler. Och då behöver man inte ens leta. De kommer ju letas ut åt sidorna. De, på samma nivå kommer de börja leta sig, försöka vidga. Givetvis är det så. Och sen sprider det sig ner så här. Det är vad som händer. Och det är vad som har hänt. Och därför ser det ut som det gör nu. Det spelar ingen roll hur mycket liksom makt och sådana här grejer någon annan må ha haft i de här sammanhangen. Det här spelets utvecklingsriktning är vad det är. Om man dessutom ovanpå det lyckas införliva ett valutafinansiellt system som verkar styrande för ekonomin, som är beroende av betalningsinfrastrukturen, som kräver telekominfrastruktur. Ja, ni hajar. Vad kan det möjligen bli av det här? Och om man dessutom ovanpå det lägger till en mustaschprydd torpargubbe som kraxar på småländska. Den här kraxar visserligen på åländska, men det är ju nästan samma sak. Så. Men han är extremt noga med orden den här filuren. Det är liksom en riktig pilsnerfilmsmarodör alltså, på så vis. Men det här håller ju på att eh, förändras nu. Och för svenskt vidkommande så är det nog också så att vi har ju inte riktigt det förtroende i omvärlden som vi kanske önskar att vi hade. Och det beror ju på att vi har släppt fram det här jävla spektaklet och låter det hållas under så lång tid. Och det är beklagligt att se på olika sidor och i olika sammanhang de här debatterna som försiggår. Det är helt jävla deprimerande. när det är det ju inte. Men shit alltså. Kom igen nu liksom. Och de försöker då naturligtvis. Och det, det, kan man väl, ja, det går inte att ta över allt på en gång. Så det går, det, utan det måste ju ske stegvis. Så de måste ju några hålla emot. då. Och, och Kajalmarkus han får ju spratta där. Liksom, och, och, fast det blir ju liksom rätt korkat att han samma dag som... Lanset går ut och säger då någonting om effektiviteten i AstraZenecas vaccin. Då, till exempel. Det, är ju, ja, det, och det är inte riktigt de siffrorna som har gjorts gällande i de svenska medierna. Då är Kajal Kajalmarkus tvungen att liksom lägga på ett par e lager extra smink. då va? Och eh, ja, På sig själv alltså. Mm. Och framhärda. Och då har ändå Facebook liksom backat vid det tillfället redan. I det här, i frågan om så att säga, vad är avstängningsgrunden och inte. Och det kan man ju säga först och sist, istället för att ja, gå rakt på, pang på och liksom på det här, Jag kanske slipper igenom med den här, med den här delningen. Då. Så ställer ni sig tvärtom då, istället för att säga, men, men så här kan det väl inte ändå inte vara. Sen ett frågetecken på slutet, men inte punkterna, då kan ju ingen liksom klaga på, man får ju rätt att undra. Trots allt alltså. Det är en sarkastisk undran kan man ju tycka, men man får ju faktiskt undra. Det får man ju göra. Då är det inte så mycket, man kan inte gnälla så mycket på det. När man hanterar det på det viset alltså. Och som sagt, det är ändå inte värt någonting det här med skedmatning på det viset. Jag menar, man kan ju tycka att man ska mata de där 80 procenten bäst fan liksom. Jo, men de kommer ju ändå bara följa oavsett hit, dit, upp, ner, in eller ut eller vad det är för något. Alltså. De, är ju, de vill inte tänka på det viset och då är det ju så. Det gäller ju liksom att ha den här en, rent, alltså den här 20 procenten som blir. Alltså, den måste ju hela tiden bli allt mer homogen också i så mått då. För, och, och Förr eller senare så kan man ju börja implementera ner saker i de här sista som inte bryr sig om någonting. Liksom, bara de får ja, äta, skit och sova ungefär. Då, då Det är ju liksom det, det tragiska, där, jag orkar inte bry mig. Alltså, man sitter vid en middag med bekanta liksom, och så säger, får man höra då, liksom, att ja, fy fan vad skönt det är att man inte begriper så mycket. Alltså. Det där är för jävla jobbigt att tänka på. Alltså. Eller hur? Ja men vad fint. Men eh, du ska få rösta, det ska du få. Ja, ja visst, du vet inte vad du röstar på, vad det innebär eller någonting helt enkelt. Det vet inte. Men rösta det ska du. Så det, är ingen, och det är ingen risk att din röst kommer drabba en massa människor oförskyllt. Därför du röstar på något så jävla korkat som inte någon borde rösta på. Som inte har ett enda rätt i sak. Som uppenbarligen bara syftar till att konservera det här systemet och de effekter som den här systemfunktionen inneboendes alltså för med sig för alla. Men rösta, det ska du få göra. Okej? Okay. Verkar det skitbra? Det måste ändå ställas några krav. Ja, ja men varför inte låta alla så att säga, sinneslöa det vad vi ska kalla dem för. Mentalt sjuka, varför får inte de rösta då? De, varför har man sådana grejer grej som ja, så att säga, man inte längre är förklarar? Varför har man sånt. Hur kommer det sig? Det är det inte motsägelsefullt? Man får hur korkad som helst å ena sidan, men inte å andra sidan. Det är konstigt. Ja, det är som vanligt. Det är många saker som man måste tänka på i samma svep eller i eller ur samma vidd på perspektivet. Det går inte att tänka bara på ett enda perspektiv. Det går inte alls. Och det blev ju ganska tyst om det här med Lukashenko. och vi märker ju då att de här sekvenserna i eller ur det här perspektivet, eller oavsett vilket perspektiv, det är ju bara snävare. Va? Det är kortare längder och, och det är en jävla frekvens nu. Ta, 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 ur varje perspektiv. Och, men det är väl knappt någon ens som kommer ihåg längre att Lukashenko tving, tvingade ner det där planet. Visserligen var det piloterna som inför ett bombhot som bad dem att få landa. Men det, bortsett från det Men den mediala delen i det här. Det är ju som sagt fortfarande kommer inte folk ihåg att det är medierna som har så att säga, kommit med den här informationen. Det är ju deras trovärdighet som ska gå åt helvete. Utan det måste fortfarande vara lite grann på Facebook-nivå. Alltså, titta, de hävdar ju precis tvärtom nu. Ja, men de gör ju det. Har du sett? Vad konstigt. Vad, vad, hur, hur kan det bli så? Och, och det är återigen det här, det är optiken alltså. Det går inte att förklara fram den förståelsen på det viset. Det måste visas i det här. Det är så. Och det kan man ju tycka är lite... Men nu är det så. Och det, det, och det kanske inte ens behöver vara så. Man ska ju också säga så här att när det gäller paretos olika sådana här... Ja, så säger jag, teorem då eller vad vi ska kalla det för. sådana här Pareto-optimum till exempel. Ett annat. Och så säger att ingen kan få det bättre utan att någon annan får det sämre. Så här, Det är ju sånt pareto optimum Till exempel. Ett annat är det här med paradigmskiften då där man, man kan... Ja. 3 procent drar med sig 17 procent, det blir 20 procent som drar med sig de här 80 då. då som vi har tjatat om i 100 år. Och, det där, och så har ju så att säga alla sådana här omvälvningar gått till. Men samtidigt är det så här också, när har då Pareto gjort de här observationerna och utifrån de här observationerna gjort sina antaganden. Det är ju lite så här, Man kan ju inte säga så här, att när på Paretos tid när han gjorde det här så kan man ju säga, mottagningsförhållandena i Ånge, jag återkommer till Ånge där alltså. ja, För det är dålig mottagning där annars också redan fortfarande. Men vi kan säga så här att på tid. så vi kan inte vara säkra, vi kan inte vara säkra, det kan vi inte vara. Men vi misstänker i alla fall att eh, mottagningsförhållandena på GSM-nätet i vart fall inte var mycket bättre. Så kan vi ju säga. Med viss säkerhet faktiskt kan vi till och med vara lite spydiga så här på fredagen. Ja, men ändå då. Här, eh, ja. Det är hela tiden sådana här konstiga grejer och det går liksom inte att ja, undvika att bli lite... Och Nu ska inte jag säga att det var lika länge sedan som när Pareto levde, sen, men nästan i alla fall var det så här då, då att i januari 2013 så skrev jag till MSB och jag tyckte att det här är ju inte så jävla bra, liksom, för det, här, det är skuldmättat, punkt slut. Det finns lite ingenting att prata om egentligen i den meningen. och Det kommer ju landa där det landar. Det finns inte sån, ja, sådär. Och, och med, med deras uppvisade vilja då på Paretos tid, eller då 2013. Han var ju lite tidigare, faktiskt. ja, faktiskt, men i alla fall så tyckte jag att man skulle då, med avseende på den rådande finansiella situationen i landet och att pengar styr en ekonomi som styr politiken, så måste med stora bokstäver, myndigheten etablera en beredskap för det kommande haveriet av det valutafinansiella systemet, skrev jag då till dem. Så det finns Idag ingen känd beredskap för det förlopp som nu är förestående grundat på den aritmetiska dysfunktionen av det enskilt vinstmaximerande kreditsystem som samhället ovillkorligen måste ha för sin arbetsdelning för att inte kollapsa och det är ju liksom lite fundamenta sådär som de flesta som följer den här sidan faktiskt förstår nu. Och myndigheten måste ta sitt ansvar, skriver jag vidare då i detta och kan inte underlåta att upprätthålla Upprätta handlingsplaner för införandet av system för arbetsdelningens värdförmedling. Myndigheten bör kommunicera detta med sakkunskap i frågan. Och det sista är väl en lite spydighet då kan man säga så här och då kanske inte just ringa till de här kan vi säga så här, vi kan, de kanske inte ska höra av sig till eh, Richard Friberg då, Magdalena Andersson, som antal, eller Magdalena eller motsvarande. Det var väl lite andemeningen i det där, kanske inte de här värsta systemkramarna då, i, som står bakom det här systemet och upprätthåller det. Så kanske det är de som ska tillfrågas. Det, det kan ju vara lite tokigt, för det är ju som sagt ganska så stor risk att de så att säga talar vidare i egen sak i så mått. Då. Och eh, Richard Friberg, har jag alltså då Jakob Wallenberg professuren på Handelshögskolan och det kanske är lite osnyggt då i de här sammanhangen. Ja, eh. MSB svarar i alla fall en käll Kalmeli där då, att bäste kan Norberg, tack för ditt e-brev och dina synpunkter, MSBs uppgift och bla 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 bla. Och, ja, ungefär samma visa som nu då. då. Och skyller det sedan ifrån så det den myndighet som svarar för penningpolitiken i Sverige, Riksbanken då. Det är Åsa-Nisse som vi har avhandlat en stund här, han med språken. Alltså den där riktiga, trevliga, smarta. Ja, roliga framförallt, roliga. Ja, och, eh, hur som helst och vad de håller på med och så vidare. och eh, han kan inte, MSB kan inte svara så de skickar vidare den här och eh, till Riksbanken då och eh, då. Svarar Riksbanken. Hej Karl, tack för ditt mejl. Ansvaret för att värna den finansiella stabilitet delas av flera myndigheter. Bara, ja, ja, visst, okay. ja Förutom Riksbanken finns ett ansvar även hos till exempel Finansinspektionen, det där givande gänget som är så duktiga på penningtvätt. Och Ja, insiderhandel och sådana här grejer som är så jättebra. Alltså, ja. Och Riksgäldkontoret, de där som mut, låter muta sig, alltså, det, där. Ja, det är förtroendegivande gäng det här. Alltså, det är helt seriöst. alltså ja. följ nära utvecklingen i alla fall. Ja. Även om uppgifterna och verktygen skiljer sig åt. Riksbanken följer nära utvecklingen, alltså hela det finansiella systemet och vi publicerar bland annat två rapporter varje år, där vi även ger vår syn på utvecklingen och de risker som vi ser. Om du vill fördjupa dig i våra analyser, nej tack, hittar du dem enklast på vår webbplats, www.riksbank.se. Jag vill passa på att säga, att vi i våra analyser inte ser framför oss ett haveri av det valutafinansiella systemet, så som du skriver. Nej, det är fan i mig uppfattat. Nu är vi där vi är. Det är åtta år senare, alltså lite drygt. Ja. Och var fan är vi någonstans? Man kan ju säga så här, man sagt till veckan innan. Du tycker så äh, här, jag orkar inte bry mig. Så, ja, men då hade väl allting gått överstyr på det viset. De, Ja, Vi var lite på kant med varandra allihopa. Eller ja, jag och de här. Då. Och eh, ja, det var väl eh, lite sådär alltså. Och då skriver de alltså så här. Det, det är helt otroligt. <hör> nu står vi där vi står och, och ja, vad ska vi säga? De har ju analysavdelningar och sådana här prylar. Och, och nu, står de att, nu står det att de har inga förberedelser för det här. Nej. Och nu kommer då MSB, så drabbas du om betalningssystemen kraschar. Jaha, det som inte kan hända. Nej men det var väl praktiskt. Hur kan det komma sig att de har missat det hela tiden? Jag menar, det finns ju om de hade gjort det de skulle göra på jobbet så hade de ju aldrig stått inför den här situationen där de behöver stå och säga i Sveriges Radio, så drabbas du om betalningssystemen kraschar. Vad är det för jävla vansinne helt enkelt? Jag menar, vad, vadå? Är det nytt det här menar de? Nej, det är inte nytt. Sen kan man ju säga så här, det är en otroligt... Ja, det är ju lite grann på det viset också att det är naturligtvis påtryckningar utifrån i det här. Vad svenska medier ska förmedlas, vilken takt det ska finnas på nyheterna, vilken ordning, hur spelordningen ska se ut, vilka saker har befolkningen förstått i det här? Var finns det människor eller individer då som har en förmåga att ta till sig vad den här förmedlingen har för egentlig signalvärde. Alltså, det måste, det måste anpassas, till, anpassas till klimatet. Det är därför den här förefaller vara lite skräddarsydd, då, skulle man kunna säga. Och, och det, med viss logik så är det ju det. Det, det är som liksom inte så mycket att be för. Det är inte, så, det, det är inte skitsvårt att plocka fram sina gamla mejl. De finns på bloggen. liksom. Ja, det är bara, och det är ju flera sådana här grejer som alltså man, man bara kan ta ett ord och sen kan man få 20 artiklar på samma ämne, liksom. Som de bollar upp. För det är lite sådär lattjo. Och de har till och med varit lite spetsfundiga nu med, med vadstenar. Men nu kommer vi tillbaka till och våra helgon, alltså det som är heligt. Och alltså inte får ifrågasättas. Det, det är ju lite sådär. Och det fanns ju sådana som var i hållhaksbusiness-sammanhang då, redan på den tiden, alltså på 30-talet, som Ja, så jag var ganska ordviga och, och kunde föra penna med ja, glans helt enkelt. Och Det var ju till och med medelsvår terräng. Va? Det fanns, var ju rätt mycket känsliga saker det här handlade om. Men Han lyckades minsann skriva om det. Han var som sagt ordvig så det räcker. Vi pratar om Karl Järard med andra ord. Hur som helst, Riksbanken är samma kalanka föreställning som den alltid har varit i de sammanhangen. Och ja, Det kommer vi tillbaka till, Riksbanken som helt plötsligt förändras på konstigt vis, daget till ära. Men det kommer vi tillbaka till. Men det är ingen slump. alltså. Så det här, i grund och botten, så är det ju så här. Vi får så att säga en skräddarsydd mall genom våra medierna. Eller genom våra medier. Så de har inget val. Och sen finns det mothåll, för att det inte ska vara helt osannolikt. Liksom att, ja. Alltså, Kajalmarkus, han får spela dummerjöns alltså. Och han behöver ju inte ens klä ut sig, liksom, utan det är bara så. Ja. och Sen gäller det för oss att förvalta det här vidare, hela tiden. Jag menar då, det är ju som öppet mål när då, MSB då, och de här lägger upp den då, så drabbas de, betalningssystemen kraschar. då, alltså, i, Hade det varit ett lite annat klimat i det här läget just nu, då hade ju liksom... Alltså, det hade ju varit en skock med barska gubbar liksom, som gled upp där till MSBs kontor liksom och undrade hur fan har ni gjort på jobbet här egentligen? Alltså, är det här riktigt seriöst? Alltså, nu sitter jag i skiten. Och jag tror inte det är mitt fel om det är ni som ska se till att vi inte hamnar i... Det är ni har betalt för det liksom. Som pratar genom näsan och genom tänderna. Va? Oh, oh, det är alltså. <laughs> så oh. Trista typer helt enkelt. Och eh, ja, man kan ju se. De har ju satt... Bildsättningen i som den är naturligtvis. Och det är en riktig muntergök där. Lirar och... Hembespelar. Vad fan det är. Det är vad det är. Hur som helst, då har vi hanterat det. Vi får ju, så att säga... Vi får en liten värdekorg skulle man kunna säga då med information. Och den här gäller så att förvalta då och driva så att det här sprider sig hela tiden nu. Och det är det vi pratar om hela tiden, att det är så viktigt vad ni gör i det här, de här sammanhangen. Och absolut, jag har full förståelse för att det finns inget tråkigare än att sitta på en middag. Där alla är tacksamma för att de inte förstår någonting. Ja men det är ju Jag vet att det är, och, och, och tro mig, jag har fått min beskärda del även av det. alltså. Och, Absolut. och, och jag, jag har all förståelse för att... Eller vi har all förståelse för att det här är liksom vad det är. Men samtidigt finns det, ju, det finns också en sida på det här. Det är belöningen när man lyckas få någon som så att säga står en nära då och, och hänga med på tåget. Och det är ju naturligtvis då den klassiska är ju då att jo, jo, men nu fattar vederbörande det här, va. Nu kommer det gå som... Ja, ja, ni vet själva liksom. En fluga gör ingen sommar helt enkelt. Men det är bara att vara istadig eller trägen i, det, i den meningen, så blir det bra. Och det är vår lott i livet. Vi har varit lata länge, så nu får vi vara ihärdiga länge helt enkelt. Och eh, vi får i alla fall benägen hjälp i de här sammanhangen. Det är ju tacksamt. Jaha, och eh, vi kan väl säga så här när amerikanska militären, börjar, eller underrättelsetjänsterna börjar säga, nej men vi har en massa bevisning angående det här, upp, eller uppkomsten av det här viruset då, eller viruset eller vad vi nu ska kalla det för då, det här är i alla alltså fall någonting som är genmodifierat i de här sammanhangen och det är inte så mycket som genmodifieras utan den här gensaxen då numera, det är någonting man ska komma ihåg då och den här gensaxen kommer alltså från med universitet och Umeå universitets avdelning för den här typen av forskning finansieras av någonting som heter KWS så Knut och Alice Wallenbergs stiftelse då och med allt vad det här nu innebär. Men det tror jag många börjar fatta. Liksom att Umeå är inte liksom någon sån här riktig höjdare i de här sammanhangen. Eller rättare sagt, det är ju någonting som befinner sig högt upp. Men det är inte så särskilt bra då. då. Och Kina tycker att här, de här ja, Wuhan Lab-konspirationen är bara skit. Alltså. Och precis som vi sa från början så är det Kina som skapar det momentum eller det politiska momentum som krävs för de andra att agera på det. Då. Och det är ju inte så att man från Donald Trumps sida då, tidigare inte fattade det här med Jack Ma, och Neil Chen och Josef Tsai och det här. Det är klart att han fattar det. Liksom. Han klarar ju av, liksom. om man nu träffar Börje Ekholm och, och, och håller på där, Ja, och Jakob Wallberg ja men det tror väl fan att han är, har klart för sig liksom att Jacob Wallenberg sitter i Shang, Shanghais borgmästares råd. Han vet vem Börje Ekholm är, på Eriksson alltså. Helt säkert. Han vet. Om, om inte underrättelsetjänsterna i USA klarade av att upplysa Donald Trump om att du, han sitter i det där Alibaba, liksom. Och han som skapade Alibaba, där Sider, det, han, han, han kommer från Investor. Ja, men de klarar av det. Det är helt klart. Det är vad man kan kalla för helt jävla säkert. Så, och, och Sen är det bara att lägga ihop de här grejerna hela tiden. Det är inget annat. Så när, och Dessutom kan man säga så här också. Risken att Kina inte skulle vara medveten om det här. Ja men Det vet de nog va? Det borde väl i alla fall en kinesisk... och de håller på att spionera på allting annat då, som man säger då, eller har sagt då i svenska medier till exempel, ja, men då borde de väl ha kunnat klura ut att... Det... Ja men de kanske spionerar i Kina också, men vem vet inte, kanske de finns här inne någonstans alltså. Ja visst alltså. Och, återigen, ett fåtal svenskar och det här. Man måste tänka på att andra människor i förekommande fall faktiskt klarar av att tänka Två logiska, efter varandra, följande tankar. Man får liksom inte bara utgå ifrån det enklast möjliga för man inte orka tänka själv. Det går inte, det är inte roligt i längden att inte förstå något. Det kommer en baksmälla på det och den kommer att heta duga i det svenska fallet den här gången. Det är inte bara Mello och hockey. Faktiskt. Ja, men Kina tycker i alla fall att det där är bara konspirationsteorier och det tycker man för synskull för att hålla igång momentet i det här spelet. Men det, det är så och det måste rensas mer. Det är större. Det måste bli en bättre allmän medveten, medvetenhet i det här. Och sen händer de här spelordningen eller spelmomenten i stort då parallellt. Och det är liksom så hela spelet ser ut i det här. Jaha, och en torr maj hade vi. Det kunde vi alla se. Då det regnade ingenting under maj faktiskt, noga räknat, enligt Vattenfall. Och man varnar för högre elpriser därför. Och för säkerhets skull så har man släppt på de här Ja, kraftverksdammarna då, flödena där, så det är, rinner på sidan helt enkelt. Så där. Och det gör man av något annat skäl som är lite oklart då, som i djungeln till exempel, eller någon annan älv sådär. Så. Ja, man kan ju nästan kalla det då för någon form av prisbildningsmekanism. Så där och en, ja, rent av en prisregulator kan enkelt. Man släpper ut vatten på sidan för att kunna ta bättre betalt. Helt enkelt och använder det här som politiskt verktyg för styrning till exempel. Ja, och sen kan man då förändra miljöpolitiken utifrån det här då till exempel. Det är klart man av att räkna ut. Helt säkert. Helt helt säkert är det så. Och Ja, Produktionskostnaden eller produktionskostnadsförändringen blir ju vad den blir då naturligtvis. Det kostar ju väldigt olika mycket då varje kilowattimme att producera naturligtvis. Och det här är ju hela skiten med den här energimarknaden. Det är ju ett... Ja, naturligtvis finns det ju då finansiella instrument på de här olika certifikaten eller vad vi ska kalla det för. Ja, finansiella instrumenten då olika varianter på det här. Så det går det spekulera i dem också, så det går det göra derivat av dem också. Mm. Men vi kan säga så här att det är inte så mycket kvar i den änden. Det kommer alldeles, alldeles strax och man har till och med flaggat upp för en öppen brytning i så mått, Och där en part uppenbarligen försöker rasera systemet trovärdighetsmässigt och en annan part Försöka försvara den svenska kulturen då, då vi ska kalla det vansinnet för då, då. Dumheten att det är skönt att vet och slippa bry sig och allt det här. Mm. Det är kanske särskilt den delen de menar att vi ska bevara. När de säger så att vi ska bevara svensk kultur. Att en stor del av befolkningen inte har någon aning om någonting och tycker att det är jättebra. Det är liksom inte, strävan ska inte vara att få en allt mer upplyst och medveten befolkning. Nej, strävan måste ju vara naturligtvis att nästan alla ska tillbaka till stenåldern. Men frågan är om det kommer gynna alla om vi gör på det viset? Det är möjligt att det inte kommer att göra det faktiskt. Det måste man ta en viss hänsyn till. Inte mycket, men lite i alla fall. Ja, ja, ni hajar. Det är som det är. Helt enkelt. Facebook. Ja, de ska sluta med de här dumheterna nu med, och dumheterna, de här hedervärda uppgifterna att eh, ja, banna folk för, man påstår det ena eller andra om covid-19 då, hit och dit. Så nu är det tvärtom alltså och det är, beror på nya fakta och trender. Okej. Okay. <laughs> och då tycker Marcus Oscarsson det är bra att stå på i samma gamla fotspår. Jag menar, är, är det, vänta nu ska vi se så här. Om nu Facebook helt plötsligt går att stämma dessutom, till exempel i Florida, för det här, avstängningarna. Och sen byter man fot så här i fråga om covid-19. Ringer inga klockor då? Det är ingen anledning att reagera på något i något sammanhang då, nej. Allt är perfekt moralisk ordning. Eller? <laughs> ja, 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 det är som det är. Det är också. Ja, vi har några. gamla, det kommer rätt mycket käpphästar här just nu. Palantir Technologies, de, ja, kallas numera för, ja, Crown Commercial Service Supplier. Det där är en mycket konstig grej faktiskt, det här med Palantir-namnet här i Sverige. det är... Jag försökte knycka det i början på 90-talet, ta det för det fanns ingen annanstans. Det var ingen som hade det, men det gick inte. Och Jag höll på med Patent och registreringsverket, en massa krångel. Och, ja, vid den åldern så kan man väl säga att jag så att säga, inte drog mig för att lägga ner mycket energi på saker som jag idag kanske inte skulle lägga så mycket energi på. Men hur som helst, så, det var mycket märkligt i här fall, för det fanns ju inte registrerat, men det gick inte att få det, i alla fall. Då, på något vis. Så man, någonstans skulle man kunna tänka sig alltså, att det där har så att säga, någon har tänkt till. Redan då, för länge sedan. Och eh, ja, Det här var väl ungefär i samband med att just George Soros gjorde valutaattacken mot kronan. då. På den tiden och det var ju rätt lång tid innan det här Palantir bildades överhuvudtaget. Typ ett decennium eller sådär nästan. Och, ja, men det var mycket märklig historia där faktiskt. Och ja, det måste naturligtvis ske inifrån det här när man ska nypa på så här stora saker. Och jag har en känsla av att man kunde då vis av erfarenhet, eller i alla fall ta lärdom av historien. Och konstatera att det gick inte sådär jättebra för de här som hade idéer om att ge sig på den djupa staten alltså och då kolonialväldesmakten som var det själva fundamentet i det här. Alltså de gamla Ostindiska kompanierna och de här affärsreminiscenserna och då under 1900-talets tidigare hälft i vart fall. Eller ja, ska vi säga så här fram till... 60-talet, i alla fall en bit på 60-talet, så var, var ju till exempel den här advokatbyrån, Sullivan Cromwell, rätt så framträdande, en stor maktfaktor i vart fall, och kopplingarna mellan Sullivan Cromwell och eh, då, vad heter det, förresten kan man väl tillägga också att han, Josef Sayen kom från Sullivan Cromwell innan han kom till investor, förstås då. Om någon undrar, lite sådär, vad de har för referensramar då, personliga referensramar, eller? Personliga referenser kanske. Ja, hur som helst. Palantir är en sån fisk som nog har varit tänkt att användas nu när det ska användas. Så. Och ja, det var ju otroligt märkligt det där alltså. Och det innebär ju någonstans också att det måste finnas en rätt så stor vidd på en rad olika håll i det här som vaktar känsliga saker. Och stoppar man fingrarna på de där sakerna och glömmer och undrar vad fan är det här för något. Så, ja, då kan man ju få liksom, det ska inte du fråga om överhuvudtaget. Hur liksom. höra om 20 år eller det ger du fan i liksom. Eller vad man nu får för svar. Eller signaler i de här. Ja, så det är lite olika det där. Men, och ja, vad ska jag säga? De eh, kommer ju naturligtvis fram här nu till ytan. Och familjen Thiel finns i Sverige, kopplingen mellan då De tillska intressena, då tillska galleriet och så vidare. De här grejerna. Och, eller familjen till här i Sverige. Och den är väl inte så där glasklar och utröna. Men vi kan ju i alla fall konstatera så här. Att det är nog bra att det inte kanske finns så mycket sådana öppna kopplingar. då då Om man ska köra åt andra hållet. Men däremot så blir ju namnet i sig ett, ja, blir ett gott betyg då. Här hemma i Sverige. Då. Om man nu ska lura den som luras på så vis. Men man får ju ha planerat en bra stund sådär. Men som sagt, sen 60-talet lär de ju ha varit i farten rätt så ordentligt med sin planering. Angående då, när det gällde de här advokaterna på Salomon &amplphals och bröderna Dall Och då det här lilla jubileumet om grisbukten som gjorde att Allen Dall fick sparken av John F Kennedy. Och dal blev ju sedermera medlem av Warren-kommissionen och till och med i den, så att säga, riktiga ledaren för den kommissionen, skulle man kunna säga. Hur det nu kan bli så, han måste varit väldigt oberoende då. Nej, men okej, okay, ni hajar ju det. Och för att fortsätta på det här temat så Palantir Technologies Wins, Contract to Support, US Air Force and US Space Force. Så konstigt. Ovanpå det alltså. Att det var en kronjuvel i England. <laughs> Men det, det finns inget planeringssammanhang i det här alltså. Nej, nej, nej. De har bara lite flyt med upphandlingarna just nu alltså. Ja. No. Men ändå så, ja. Ändå var det Donald Trump som införde det här Space Force. Men det har inte planerats sedan länge. Nej. Nej, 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 nej. nej. Och Palantir började utveckla de här grejerna också. När Donald Trump blev president. Eller fan? Äh? Ja, Nej, men ni, ni förstår själva att det är, det är lite sådär. Man måste, utan vidden på perspektiven blir det svårt. Alltså. Men det är betydligt lättare om man då så säga, försöker hålla vidden på perspektiven och se helheten. Det är bara så. Sådär då. Och jaha, debatt i Sverige då, i är bra nu för tiden. Det är ju svårt stacklat. Och de har kommit fram till den eminenta rubriksättningen att myndigheter på en debattartikel, alltså myndigheter ska inte få utvärdera sig själva. Nej? vad konstigt. Man kan säga så här, korruptionsutredningar av sig själva. Det måste vara svenskt. Och sen har man då på Telia till exempel sådär. Fiskögat har just slaskat bort. Ja, då 4-5 miljarder spänn liksom till kan har det. Ja, gullan liksom. Ja, och det är liksom det snålt och hela världen om, om fiskögat liksom. Ja, och han var... Han är motser den oberoende utredningen. Ja, då vet vi. Mm. Och nu som sagt, vi tog det förra gången också, när amerikanerna börjar bli lite misstänksamma mot de här utredningarna. Liksom. <laughs> Hur egentligen kommer de här till? Vad är det för några intressen bakom här? Vilka ingår i det där? Går det att korrumpera utredningar? Ja, men så. Och då ska man veta så här, en festlig grej så här faktiskt med status utredningen utredningar och där, det är ju faktiskt att en av liderna bakom den här grejen, det är att göra Göran Persson. Men sådär, sådär, sådär. Där kan man gå fel. liksom. hedliga öran är med i alla fall. Och ja, som sagt, hans föregångare var inte heller någon stjärna. Eller som mormor sa, vi har provat det namnet för med mindre framgång. Ja, visst. Gåta, vem har byggt en flygplats, flygbas i havet då, utanför Jemen? Och man har då kommit fram till att, ja, det är nog någon Förenade Arabemiraten och sådär. Men vad fan ska de med flygplats till där? Vad har de för flygplats? Flygplan som behöver flyga runt och ha liksom uppsyn där nere. Ja, ja, de har ju köpt de flygplanen. Och vapensystemen har de också köpt. Eller? Det är ju sådana där äh, Global eye grej va? det inte det? Ja, det Mm? Ja, ja, det kan man ju säga. Så det är bra att ha en flygplats där alltså. Ja. Jaha, som sagt. UAE. Vem kan det i så fall vara och vad kan det röra sig om för flygplan och vapensystem? Ja, det kan man ju säga så här, den allmänna friktionen i, så att säga, i den region, regionen kommer ju inte, naturligtvis inte, för de kommer ju inte tänka på vad den där egentligen håller på med när den håller på med stridsledning. Den skjuter, de, de kommer ju se att den skjuter i alla fall inte, så det är inte så, särskilt farlig liksom. Det är ju så de kommer resonera till stora delar. Sen är det klart att det finns ju naturligtvis underrättelsetjänster också som förstår vad den här egentligen håller på med. Så är det också. Men det är ju liksom samma sak som, det är inte som, ja, i Sverige då när mustanten sitter och pratar om att det är bra med metoo i Dagens Industri, liksom. Så fungerar det inte på riktigt, alltså. Det är, det är inte så, helt enkelt. Pysslar med öppen opinionsbildning som opolitisk militär, liksom. Skitseriöst. Ja, och ja här hemma en annan kul detalj faktiskt. Och det handlar om en artikel i Svenska Dagbladet. Så blev romanen en inredningsdetalj. Och det där var lite komiskt. Det var ju många som upptäckte att den där bokhyllan är ju lik din. Ja, det är den ju förvisso. Så, Så är det ju. Men det är inte den enda detaljen som är bekant i det sammanhanget, utan det är ju faktiskt innehållet i artikeln då, skulle man kunna säga, som är lite speciellt den här individen då som uttrycker sig då att han faktiskt inte har läst en enda bok i hela sitt liv. Det där är en intressant grej och det är någonting som, ja, går igen då kan man säga så här, det kan man säga, det är ungefär lika öppet som det här med MSB och beredskapen inför det valutafinansiella systemets krasch då för åtta år sedan. Och Det här sammanfaller rätt bra i tiden också, kan man säga. Och ja Romanen blev en inredningsdetalj, där finns det en nattklubbsägare, som till en följd av det här, som inte har läst en enda bok då hela sitt liv. Då. så där och Det där tycker jag ni ska prova faktiskt. Det är lite intressant, ska ni se på något, något lite roligt. Och Sen kommer det här till då, Ekobrottsmyndigheten också, faktiskt. Och Man kan säga att eh, om inte jag hade fattat tidigare att den myndigheten var lite på snedden, så kan jag garantera att det gjorde jag då. Men om ni då slår då, Hållstrand på, i sökrutan på bloggen till exempel, så kommer ni få upp en jävla massa konstiga grejer som ni inte har sett förut. Det handlar om en affär då som jag gjorde då, han fick tag i en nattklubb som han inte betalade för i samband med den affären och sådär. Gick igenom det här rättssystemet lite grann och det var lite roligt sådär. Ja, men ekobrottsmyndigheten lade ner en massa utredningar mot honom då. Eller rättare sagt, la ner dem flera gånger. Och det här tyckte ju då andra myndigheter inte var sådär skitbra helt enkelt. Så där. Men det, det är lite sådär roligt för ja, jag la upp det igår som en kommentar där. Alltså, en gång skulle jag skicka från ja, ekobrottsmyndigheten och skickade så här kan du överklaga men de bad mig skicka då den här överklagan till Molom ja, och postades och det står alltså på sidfoten där. Det är lite kul faktiskt. Och sen, nästa gång så har de strykit över det och visat att de hade faktiskt förstått att de inte skulle hålla på på det där viset. Och Molom är alltså en eh, plats. Det är landet mellan fantasi och verklighet och det kan man ju tycka är <laughs> lite oseriöst det här faktiskt. Det kan man ju tycka och, och ja, sådär. Men nu är det ju så att ja, det var rätt många vid den tiden som tyckte att det här var rätt oseriöst. Sådär. Och det är ju så att det här går ju igen. Och det är kanske svårt att tro att ja, när Robert Holstrand, ifrån Holstrand då i frågan här, gjorde det här frivilligt, det ska man inte heller tänka sig. Det är inte så, så många människor som klarar av att, eller som inte klarar av att tänka ut att det här kommer jag framstå som nians jävla idiot liksom. och sådär. Så det, det ja, kan ni ju, om ni orkar eller har lust och roar med er. ni som är intresserade av den typen av affärer, eller jag skulle säga branscher och skvaller och sådär, så kan ni ju titta på det här. Det finns underhållning så det räcker och blir över i den delen, det är alldeles, alldeles säkert. Och ja, det kommer naturligtvis bli mer andra, det fanns andra som uppmärksammade det här också naturligtvis parallellt och som blev lite förargade och tyckte liksom att det här måste ju nog rätas ut, de här konstiga frågetecknen och sådär. Och det här, blir, ja, man har mycket dramatik kring det där helt enkelt. Och naturligtvis, ja, det kan vi inte ta nu, men det, det är många historier och det är säkert underhållande för många, men vi tar det när tid ges till det helt enkelt. Och här hemma har vi då det här fantastiska i det större perspektivet då att Riksgälden avser ge ut en 50-årig statsobligation. Om vi inte missminner oss så var Riksgälden en de institutioner som hade till uppgift att tillse den finansiella stabiliteten. Och då undrar ju vi varför man inte, ja, varför gör man inte en oändlig obligation, alltså med oändlig löptid och, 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 och ja, med jättelåg ränta då? Varför gör man inte det? Till exempel. Det var väl konstigt. På en gång. Kan det vara för att då fattar alla vad det här är för någonting. Att det är bara en jävla skuldsedel med ett räntebelopp på. Ja. Och kan inte den betala så är den inte värd någonting. Och så länge folk har förtroende för det här. Ja, då kommer det möjligen kunna hanka sig fram. Men inte när de förstår att det mekaniskt sett är ändå dömt att misslyckas. Då kommer det ju ta tvärstopp. Och det har ju man som uppgift nu från mediernas sida att ja, de har ju fått sig till då att de, nu ska ni göra så här. Nu ska den här snikna, giriga befolkningen faktiskt förstå att de är grundlurade i, eller ur det här perspektivet. Det är viktigt. De utgör en, för, en fara för sig själv och andra i det mentala tillstånd de befinner sig i. Den här svenska kulturen, alltså den här Stockholmsbyråkratiska svenska kulturen. Det är inget bra för någon. Det är helt värdelöst helt enkelt. Jaha, och eh, det blir ju naturligtvis väldigt, väldigt bra det här. Och European Court of Human Rights Rules, Mass Spying was illegal. Ja, Snowden vindicated. Jaha, nej, men det var ju tråkig historia. Hur var det han sa nu då? Fanns det något som hette Swedish Kings of Cyber War? Det kanske det gjorde. Det här GCHQ till exempel, det där, och engelska motsvarande därför då. Vilken roll spelade de? i det här. Vilka var det som eh, satt på all transmission i de här sammanhangen och fortfarande sitter på all transmission? Vilka är det? Vilka är det som är då kabelinnehavare i de här sammanhangen? Numera är ju då inte Telia ägare till det här länge, utan nu är det AP-fonderna som är det. Undrar om det hade någonting att göra med ja, att man utövar någon viss finansiellt tryck på marknaderna i Sverige nu från någon, ja, det vet jag, förvaltarfirma eller kanske bankirfirma. Möjligen kan det vara så, det ska inte utslutas. eller rättare sagt så är det ju naturligtvis. Får inte vara för spydiga och, eh, ja, det går inte. Stort teknikhaveri hos Klarna. Användare ser varandras uppgifter. Vilken otur, helt enkelt. Vilken jävla otur för dem då, då och det kan man ju säga är rätt så tråkigt och de här stackars grundarna då som ja, de har inte under något inflytande av Investor alls faktiskt, inte någonting och ja, de... Ja, ingressen på den delningen är ju vad den är liksom och det är ju bara taget från Wikipedia så det är ju som... Nej, det här är inte något svårt att alltså. slå Klarna på Wikipedia. Så alltså. hittar ni ju det här egentligen. Och eh, det går ju lite sådär då, då kan man säga nu med förtroende i de sammanhangen. Mm. Och det är meningen naturligtvis. Det är syftet. Det handlar om folkbildning. Det handlar om folkbildning i Sverige och internationellt. För vilken roll som Sverige har spelat i de här olika sammanhangen. Vi kan konstatera då att bland finansiärerna i de här sammanhangen då så då, då är det ju liksom ja det är Google, Paypal, Apple, Cisco och så vidare. Och ja, det är nu ytterligare figurer i svung runt det här och kopplingarna där de japanska. Det är inget japanskt, det är lika lite som Josef Saj eller Jack Ma eller företräder Kinas främsta intresse. Ja, ja, nu ska vi inte säga så. Jack Ma har nog säkert... Ja, han vet vem som egentligen bestämmer över honom nu då. Och det är inte den som har bestämt tidigare så mycket kan vi säga. Mm. Ett fåtal svenskar är det inte längre alltså. Jaha, och det är naturligtvis med amerikanska valet så en hel radda med saker som ska vecklas upp. Och det kommer att vecklas upp naturligtvis i det här. En före detta italiensk utrikesminister är åtalad nu och eh, bäringen eller kopplingarna till Sverige kommer inte visa sig vara ringa i de här sammanhangen som vanligt. Och Italien är vad Italien är och att det i Vesuvio finns så mycket sump det kan väl inte bara vara en slump då. Och det var som vanligt Karl Gerhard på den. Jaha, det är krav mot kursraketen Jigger. Vi har flera, Veden har flera konkurser bakom sig. Det här är en gammal soppa och där finns då Thomas Gissander med i det här. Han är kusin med Joakim Posner och de här gökarna har kop vidare kopplingar då till en massa andra saker och de här massa andra sakerna. Det är till exempel Gotabanken och de människorna bakom den då på slutet av 80, början på 90-talet där och det här är en riktig, riktig, riktig soppa som ni borde sätta er in i skulle jag säga. För att det här är väldigt mycket av, så att säga, den senare delen av 1900-talshistorien, den finansiella delen, hur det här spelet har gått och varför några blev maktfaktorer och inte då. och ja, Det handlar om Robert Weil, det handlar om Gabriel Urwitz och så vidare. och Man ska väl kanske också tänka på att det fanns Gotabanken hade en otrolig otur med rån där också där också. Det försvann obligationer och så vidare, sådana här grejer. Och ja Det är väl lite speciellt, alltså då var ju det största rånet som, i svensk historia där. Det var också speciellt. Alltså var det där Alby-rånet då. Lite så kan vi säga. Och ja. Jag vet inte hur man ska uttrycka det här. Men man kan titta på, på realtid till exempel. Om ett öppet bråk inom polisen i de här sammanhangen. Gällande Joakim Posner och så vidare. Och man kan säga att det här kusinskapet och så vidare. Det här spelar en viss roll alltså. Och man kan säga att. Viljan hos till exempel Robert Weil att bemöta kritik i de här frågorna, den är, ja, den är uteslutande och det handlar om antisemitism då. Och när det gäller då Robert Weil och Gabriel Urbis så är det naturligtvis, det är ju rätt så... Ja, de är rätt stora anhängare av att köra det kortet sådär. Då kan man ju tänka sig att de sitter ju ihop med en annan kille då som heter Daniel Sachs då. Och Daniel Sachs, det är ju gamla vanliga Daniel Sachs alltså i Open Society och med en syrra alltså som heter Fanny och det här alltså. Det är inte där. det är inte hundra man om vi säger som så här handlar om. Det är det inte. Det är inte så många. Och det är inte så långt bort till att det är riktigt slaskigt och snaskigt. Det är det inte heller. Men de kanske inte vet om något, vad vet jag. De kanske bara handlade god tro hela tiden, många gånger i rad. Ja, det kan vara som det är med det helt enkelt. Och jag tycker ni ska lägga er in det. Det är faktiskt, ja, det är vår nutidshistoria och den är faktiskt inte, den går inte fan av för hacker, alltså. Det gör den inte. Inte alls. Det är som det är. Och ja, vad ska vi säga? Det är Mycket hänger ihop i de här sammanhangen på många fler sätt än vad många har klart för sig. Så är det också. Lättnader från covidiotin införs den första juni då. Och ja, då måste ju befolkningen prövas själsligt och det är klart att många kommer bli deprimerade om det visar sig att Donald Trump blir frihetsberövad. Men då ska ni alltså komma ihåg att det är ju faktiskt så att det här måste ju vara rättvist på riktigt också. Det kan inte bara vara liksom något annat och det, är ju en, det, är ju så, det spelar ju ingen som helst roll om han blir frihetsberövad. Och, och det kan man väl förstå att det, och, om nu Demokraterna tycker att han är så jävlig och fuskar så mycket och så vidare och sen ska det vara en utredning här, en oberoende utredning som på saklig grund ska fastställa vilka förhållanden och omständigheter som har förelegat under den här valprocessen och vad som har hänt. Ja men då är det väl ingenting att sticka under stol med, ska de andra sitta frivilligt? Han kommer ju sitta där frivilligt om det är så. Såklart, han vill väl att det ska vara rätt i sak, som jag har sagt tidigare. Om allting på bordet, och med det på bordet, så kan man konstatera att ja, men då har man rätt eller fel, och sen får man ju rätta sig efter det. Så är det ju. Då är det bara att slå ihop klackarna och hålla käften, om det är så att man har gapat för mycket. Det är bara det. det är inget annat. Och man kan spara omgivningen det här larvet med att man känner sig kränkt och så vidare. Och att man i Ryssland kan börja agera och att Vladimir Putin säger att tänderna kommer stå som en snöstorm i halsen alltså på den som angriper Ryssland. Det får vi nog ta som intäkt för att det kommer att hända grejer. Och en annan grej vi kan ta som intäkt för att det faktiskt händer grejer det är att Tjodorkovskij då, han, Jokosgubben där som, ja, en oligark där från 90-talet som, och Jokos var ett jättestort oljebolag då. Och eh, det var ju riktigt, alltså det är en riktig plundrartyp alltså på det viset. Alltså, det gick ut på att rensa, kava åt sig liksom så. Och understödd då av en rad olika intressen i de här sammanhangen. Han är i lite samma stil som Bill Browder då, fast på lite annan bana då så kallar det för då. Och, Ja, han hamnar ju mycket riktigt i ryskt fängelse och han fick då benådning då av Vladimir Putin mot löfte om att han inte skulle på att intervenera i rysk inrikespolitik. Men eftersom det är vad hela den här businessen går ut på, liksom att stjäla grejer från Ryssland då, för så, de här killarnas vidkommande, det, då blir det ju som det blir. va. Men nu är det så att hans Open Russia, då, det är en sån här NGO, organisation då de kommer upplösas och totalt upphöra med alla operationer. Och eh, ja, organisationens ledare tror då liksom att eh, det här kommer inte bli så bra om vi är kvar där. Och det kan man väl ha en viss sympati för att han gör då. då. För man, eh, ja, han, han tror helt enkelt att det kommer bli åtalade och, och det kan man väl säga. så det är att, att de som rent fysiskt skulle få tänderna nedslagna i halsen kanske i, i, hoppas på för mycket. Eller rättare sagt det är det väl inte så. Men ja, det Bokstavligt i alla fall. Det, man, det, det kommer ju bli påföljder nu. Det är helt säkert. Och det i sin tur är ju tecken på att man inte förväntar sig att Chodorkovsky som annars, han är ju inte liksom i Ryssland själv. Det går inte så där, Utan han, han är i London. Ja, i City of London då. då Ja, I alla fall har mycket kopplingar där. Han, ja, han kommer med stor sannolikhet för det senare åka till Ryssland igen. Den här typen av så att säga, figurer, eller marionettfigurer, och så här, de är ju bara problem för länder. Och om länderna nu samarbetar för att få ut de här. Ja, det är den verksamhet som har bedrivits i USA för att hantera den djupa staten i USA som begränsar den djupa statens handlingsfrihet så att man inte kan stötta den verksamheten som bedrivs i Ryssland av Chodorkovskij. Det är ju liksom så. Mm. Så då kan man säga så här, när man är tvungen att ta ner flaggan så jävla ordentligt. Då är det som det är. Då är det som det är. Det är ingen idé att hålla på längre. Och eh, med andra ord så vet man också att man är kartlagd. Man vet att man bara väntar. Från rysk sida, som alltså Vladimir Putins sida. På någon form av <hör> ytterligare manöverutrymme. Och Det ser ju inte bra ut med de här valprocesserna i USA just nu för den djupa staten. Det ser helt jävligt ut. Det ser sämre ut för varje dag som går helt enkelt. Och Det kommer fortsätta och för att göra det här ännu värre då med Chodorkovskij och London och City of London så är det ju så här att eh, en lirare alltså som heter Roger Gifford, han var SEBs Storbritannien-chef år 2001 till 2017 och han arbetar i banken sedan 1982. Han har i veckan gått bort ja, i myelom, blodcellscancer enligt vad Financial Times skrev på onsdagen. Då. Jaha, och eh, det här är ju lite speciell och en lång artikel och han har gjort dit och dit och, och tycker en massa saker. och sådär. Men ja, det jätteanmärkningsvärda i en artikel, alltså det är en D-artikel. Alltså, man tror fan inte det är sant alltså. Det är inte så att det är ljusår mellan Bonjer och Wallenberg. Bonnier gör som Wallenberg säger och så har det varit alltid i det här. Under förspeglingen att det är något annat förstås, men skit samma. Nu, jag har ingen som tror på det längre i alla fall, så det spelar ingen roll. Men här är fan en rolig passage alltså. Och ja, det här är alltså Dagens Industri. Då står det så här. Roger Gifford var genuin scb veteran och var involverad från början när SCB enskilda, öppnade ett kontor i London 1982. Skriver en, här kommer det, den Wallenberg-kontrollerade storbanken i ett skriftligt uttalande som det har tagit. Men kom igen nu. Jaha. Ja. Det är liksom ingen standardformulering det här alltså. Vill de säga då att Vallenberg ligger i ett sånt positionsläge att det är en förstärkning av den redan positiva opinion. Eller opinionsutvecklingsriktning som råder. Och därför tar man det här också då. Eller? Är det något annat? Det är kanske mer att... Ett fåtal svenska. vad fan är de här nu också? Mm. Det är helt otroligt. Nä. Och då på tal om Shodorkovsky. år 2012, han hade, han hade naturligtvis varit överallt den här liraren och varborg och hela skiten, alltså, men ändå. Ja, år 2012 blev han utsett till Lord Major av The City of London, ett ettårigt hedersuppdrag som uppburits av hittills 692 personer sedan år 1189. Då. Och 2014 återvänder till SCB, till sin landschefsbefattning. Det är ju lite sådär, äh, ja, vad ska man säga, den som inte ser att det här sitter ihop här, de måste nog vara lite, ja, svenska då kanske, eller inte vet jag liksom. Och äh, Innan han kom till SEB då så var han då, jobb, ja, från 78 till 82 jobbade han på Varborgs. Alltså. Och det är samma Varborg som satt i svenska riksdagen ja, 1905 till 1907. Det är samma familj, så det är samma som är familjen Wallenberg. Det är samma Varborg familj som figurerar i statsoffentliga utredningar med förvärvet av Varborg på sidan 194 till 197 i det här. Men det sitter inte ihop. Det är ingen som känner varandra. Visserligen umgås de och känner varandra just då, men inte något annat. Liksom. Vi är tillfälligtvis bara. Och det finns absolut ingen planering bakom någonting och det här. Det är det man ska tänka på. Alltså det är rena tillfälligheter. Hela, hela tiden. Jaha, och Pentagon tycker numera då att man inte ska anse att Washington ser Ryssland som fiende och det är ju lite udda kan man ju tycka. Det är lite så där som, jaha, Russia-gate då? Vad har det blivit av allt det här? Och precis som vi sa från början då, och då börjar vi närma oss det här. Ryssland beskriver verkligheten helt plötsligt och då börjar alltså Biden-administrationen, Biden administration, vad ska jag det för då? Ja, den administrativa företrädarens administration. Ja, de viker i det här. Och Kina får hålla upp och skapa momentet. Och samtidigt kommer då Ryssland att beskriva verkligheten mer påtagligt för svenskt vidkommande. Och vi får den, det är informationsflöde vi får för att kunna bearbeta det, för att sprida det vidare. Alltså slå mynt av de här uppläggen hela tiden. Så då. Det hajar alla. Det är inte så många ord i alla fall. De får ni paus och sen spela om igen annars. Jaha. Softbank, alltså storägare i Klarna och då rusade värderingen. ja till 330 miljarder liksom. Och ja, den blev bara värd mer helt enkelt. Bara sånt Och det är ju som det är naturligtvis fantastiskt när det bara blir världens ur tomma luften. Och ja, i Sputnik börjar man ta upp de här grejerna då att det här amerikanska valet 2020 då går framåt och då Arizona, Georgia, New Hampshire och så vidare. De går, kör på liksom nu bara med det här. Och som sagt, det är den här breddningen vi pratar om. Det kommer underifrån och det slår igenom. Djupa staten blir liksom spärrad. Eller handlingsfriheten blir extremt beskuren nu alltså. Och CIA håller på. Och nu kan man säga så här. Nu är det nog lite oroligt ibland i korridorerna på CIA. Skulle man kunna gissa i vart fall. Utan att kanske spekulera. Om man säger som så då. Och eh, det är så illa att eh, ja, hög omsättning i Volvos A-aktie inför indexinkludering. Index, ja, <hör> ni kommer väl ihåg, då har jag kört den här några gånger med den gamle A.O. Wallenberg då, som la upp strategier och han tyckte, kom på det här med ja, röststarka och röstsvaga aktier. Det där är ju någonting som omvärlden inte riktigt har greppat ännu alltså. De har inte liksom, de är inte på bollen än. Alltså. De har, inte, har inget sånt där stora knopparberg sen, ja. 1500-talet, vad fan det är liksom. Ja, de har inte hållit på så länge. men Det är ju liksom, rätt många år innan Amerikas förenta, förenta stater ens etableras, även om den första delstaten var svenska så, så, det, det, det är ju en, st en stund alltså. Så så att, ja, visst. Men, men för all del, Delaware, det är ju ett skatteparadis också. Det är, tror väl fan det liksom. Ja, men det vet ni ju allt det att Jaha, det är... Ja. Många tycker nu att eh, det är ingen överraskning då att den här covid-labläcka-teorin ja, finns kvar i USA. Och det, man har ju, amerikanerna har ju en rätt så rejäl historia av det här med biologisk krigföring. Och <clears throat> det här i sin tur är någonting som, ja, inte bara nu då när gensaxen är i farten, just den här historien kommer ju då från det här IG Farben, då, den gamla kemikonglomeratet som det var i bort och läkemedelsföretag och sådana här grejer. De drev ju de här provgrejerna i, vad man ska kalla dem, på människor, alltså i Auschwitz och det här. Och, och, ja, som sagt, det finns också i statsoffentliga utredningar att man har tillräckligt med aktier för att förvärva till exempel en så stor bank som Varborgbanken redan då. Och, och det kan man ju säga, så, så man, då, då hade man inflytande helt enkelt på IG det undrar ju vännen våning. Vad fan tar de aldrig upp det för? Nej, precis. Vad fan tar de aldrig upp det för? Och det här var ju liksom inga nyheter då. Och det är ju klart att det finns väl en, del, en hel del sån här, så här ja, teknologi som är liksom fortfarande hemlig. Givetvis. Och det vet vi inte. Vi vet ju inte helt enkelt. Och eh, vi kommer ju få se. Det kommer vi få se. Helt säkert. Men eh, att det här finns kvar och vem som har legat bakom vad i de här olika sammanhangen. Det är ju med ganska stor säkerhet någonting som inte vi kommer att bli så jävla glada över när vi upptäcker då. För det är ju sånt som inte talas om sådär. Riktigt överallt. Så, och som sagt det här med Pareto och olika paradigmskiften. Det är ju vad det är och hur det här är utbrett i USA nu. Det är, man hävdar ju då från ja, i alla fall några sidor då att eh, de är uppe på de här 20 procenten nu då. Så ja, 20 procent av befolkningen tror på det här nu. Så, och då bryter det ju. Det, det går inte att göra någonting åt, det är bara så. Och man, som sagt, det är ju lite olika där när de här teoribildningarna kom till och det utveckling, eller teknologiska utvecklingsklimatet, samhället såg ut som det gjorde i förhållande till vad det gör idag. Med internet, det, är ju som, alltså, det blir ju rätt mycket kortare tider, alltså. det krymper ju ihop rätt dramatiskt, får man ju säga. Det här är ju en annan tid, om vi uttrycker det som så. Och och, ja, facebook koven är alltså om virusteorier efter att Biden har aviserat utredning. Alltså, av Underrättelsetjänsterna ska göra den här då. Och ja, Dagens Industri. Mm. Det är ju lite sådär. Och Donald Trump uttalade sig igår då i ett uttalande från den här ja, President Donald Trumps Office då. Eller? Ja, för det är presidenten i presidenterna Men man kallas för president då. så här då. Och då var det så här illa nu då. Att det var ett helt oöverträffat nummer av döda som röstade. Det här är väldigt kusligt det där med gengångar och sådana här. Och ja, det var mycket större antal än vad någon hade vetat eller sett förut. Och de här döda har till och med varit så företagsamma som har ansökt om att få rösta. Då. Men det verkar mycket lovande för den djupa staten helt enkelt. Och eh, ja, i hans fall så är han inte lika entusiastisk som de här medierna som säger att det är, ja, eller också är han snällare, jag vet inte vilket av det, det är, men han säger att people are just now beginning to understand. Och eh, Jesse Waters där, han, ja, han är mera inne på att vi är över linjen helt enkelt. Men det är ju, ja, vad ska säga? smaksak, eller jag ska kalla det för. Det är ju blir vad det blir ändå, liksom, oavsett. LO drabbning om LAS i Sverige. Det är väl så att det här är väl dags att de här människorna som har de här fackföreningsidéerna faktiskt kommer in i matchen lite i de här sammanhangen. Och eh, ja. Man kan, annars kan man väl säga så här, det är väl bara att ställa frågan då. Ja men det här måste ju vara skitsnack som MSB håller på att snacka om det här går ner sig det här jävla systemet. Annars måste väl för i helvete facket ha agerat. För att förhindra. Alltså om man nu värnar om sina medlemmar. Ja men det måste finnas åtminstone några delar i de här fackförbunden som har Be säga, känner behovet av att se till situationen i stort och vilken utvecklingsriktning den har. Eller? Ja, men ni är ju. liksom. Det är, facket är ju liksom vad det är och så har det alltid varit. Det är liksom Jimmy Hoffa, Hoffa verksamhet helt enkelt. Ja, och eh, det är ju lite så äh, speciellt nu med de här. Vi har ju flaggat för dem hur länge som helst. Man gav sig på den här ambassaden på Kuba och naturligtvis så är det ju inte illasinnade kommunister som håller på, utan det är den djupa staten som håller på, såklart. alltså. Och det är klart att man, de här farliga punkterna då, som så att säga kan komma fram, att det kanske inte har varit riktigt den ja, verklighet som man har försökt göra gällande. Då, då är det klart att då finns det väl en, ett antal människor då som är är lämpliga att utsätta för den här typen av energivapen. Och vad det här är för någonting, det är ju som vi har sagt hela tiden då att vi är inte sådär jättepigga på att det här med skadehistorien, eller vad, alltså 5G som någon form av vapen i den delen. Det, det är liksom... det, det, och där, men det är inte sagt att det, vi tror att det inte kan vara så. Det, det är inte som att säga att det är så utan att liksom... Äh, det, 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 det är för vidlyftet helt enkelt. Och eh, då är det, det är nästan lite så här skräckpornografiskt. Och, och det i sin tur är ju vad som leder oss tillbaka. Vem fan tjänar på det, liksom? Det är, är det där, alltså. Men absolut, att det finns energivapen som inte syns, det är ju helt uppenbart, så är det ju. Och, och det har det funnits länge. Men det är kanske lite svårt. Nu vill jag i alla fall CIA att det här ska utredas då, om vad det här är för typ av energivapen som man håller på med och fifflar. Och, och människor får huvudvärk och blir dåliga. Och så det har till och med blivit CIA, eller anställda på CIA, som har blivit skadade av det här då. då och ja Det kommer naturligtvis också komma fram och rättare sagt, det är ju redan framme naturligtvis, men det ska bara spelas ut i den ordning som det ska spelas ut. Det är liksom ingen mening att, att torgföra det där innan den övriga opinionsbildningsmässiga situationen har en tillräcklig anpassning. Då kommer ju bara liksom delar av det här budskapet kommer att falla på hälleberget. Det är bara så. Faktiskt. Och eh, ja, man eh, finner från den amerikanska sidan då faktiskt eh, nästan inga bevis alls för att det skulle kunna vara naturligt det här viruset. Och det kan man ju tycka är lite sådär. Eh, att det borde finnas någonting i alla fall. Och eh, ja, vi får väl se vad som kommer ur det där framgent. Det kommer ju att komma fram. Alltså, vi har ju sett att man börjar erkänna saker, till exempel från Frankrikes sida, det här med, i den här kolonialväldesverksamheten och den har förefaller blivit fullkomligt omodern nu. Alltså, vi kommer ihåg Frankrike till exempel delade ut då. Hederslegionen till Jacob Wallenberg som det var någon tack och avskedsföreställning där. På något vis, det kunde vi inte värja oss från. Det intrycket. Ett annat intryck vi inte kan värja oss ifrån det är att det är inte riktigt färdigsnackat i den här frågan om Tyskland nu erkänner folkmord i Namibia och ger bistånd framgent. Och, och, ja, vad ska man säga? Vi, vi tror inte riktigt färdigsnackat om de där grejerna. För det lustiga med de här länderna är ju trots allt, det här är ju då i början på 1900-talet. Och då kan man säga så här, det lustiga med det här att de etablerar ju alltså en telekominfrastruktur vid tiderna för det här också. Naturligtvis. Och någon hade ju hand om den. Vem det nu kan ha varit. Sådär då. Så. Och eh, då kommer det här kanske en av de bästa som har kommit i de här sammanhangen som är, handlar om pengar. Och det är ju inte det jag Tycker det är roligast att prata om direkt i de här sammanhangen. Tycker det är rätt som färdigpratat om det egentligen. Och, men vi tycker väl då att eh, någonstans att det här kanske är det mest klockrena ut folkbildningsperspektiv som har kommit någonsin. Överhuvudtaget alltså. Och då står det i artikeln så här och Smaklöst är vad det är. Det är aktieanalytikern Peter Malmqvist hans dom över Avanzas nya erbjudande att belåna fonder och aktier till nollränta för att kunna handla ännu mer på börsen. Avanza medger att tajmingen kan diskuteras. Men kom igen nu här alltså. Vad kan det här vara för någonting? Vad kan det här vara? Man kan säga att det är ett anslag. Man anträder marschen här. Så är det och pekar riktningen. Det var det är. Det är riktigt, riktigt bra alltså. Nya superlånet alltså. <laughs> ja. Man eh, lånar från 0 ränta, använder befin sina befintliga aktier och fonder som säkerhet och lånar pengar för att köpa nya värdepapper. Ingen behöver jobba så länge det går upp alltså. Perfekt. Ja, men eh, han är ju lite, är, han har väl pantat in sig rätt hårt i det här systemet kan jag tänka Han kan inte spela med bara, eller också spelar han med och är sur ändå. Hur som helst. Så han tycker det är smaklöst att en marknadsledande aktör uppmanar småsparare att belåna sig i den, den här extrema börsmiljön. Det är inte att ta ansvar, säger Peter Malmqvist. Jaha, nej. Att köpa aktier för egna pengar är att spara, men när man börjar investera lånade pengar på aktiemarknaden, då talar vi inte längre om sparande, då är det spekulation! Och det vet alla vad det betyder, hög risk! Okay. Så att ha pengarna lång tid på börsen så här, i aktier, det är ingen risk. Nej, men jag vet inte. det är sparande. Ja, sparande i en miljö av finansiell tillgångsprisinflation. Jaha, mm, vad bra. Ja, I men alla hör ju hur det här låter nu. Det är riktig kalanka. och det här är ju liksom. Ja, det tyvärr går inte. Det går inte att göra så mycket av det där längre. Det har gjort och det är inte ens alla. Man måste förstå vad det är man ser framför sig nu alltså. Det är riktigt. Eh, ludermässigt helt enkelt. Jaha. Och eh, ja, Sveriges klimatpolitik i, eh, är ett korthus. Det kan man säga så här att det är ju inte ett dugg <går> bättre det. Och man får väl nästan säga så här, nu kommer Welanderskan in på scenen, alltså, ja, Erik Villanders, svenska, alltså riktigt svenska och kanslisvenska. För att ta farväl av Gretardationen. Och alla sekteristiska norberianer jublar av förtjusning. Nåja, oh, eller ja, flinda <går> elakt <det> i ena mungipan. <går> så det här då, Ja, nej, det var fan en skräckis på kanslisvenska börjar artikeln då, som naturligtvis håller sig till det här då då. Och ja, det handlar om svenska kraftnät, det handlar om elförsörjningen, det handlar om, eller om kraftförsörjningen, det handlar om det svenska ja, klimatet i de här sammanhangen då. det handlar om miljörörelsen, det handlar om miljömålen och så vidare. Och det här är ju någonting som är ett riktigt korthus alltihopa. Det är bara skit, trams, lögner och bedrägerier helt enkelt. Och det är väl ingenting som är så där jättenytt med den saken. Ja, vad ska man säga? Ja, det, det är skakande läsning i alla fall, den här rapporten som det här Svenska Kraftnät har kommit med. Alltså. Eh, långsiktig marknadsanalys 2021, det är ungefär som den här agendan som man snackar om då. Eh, ganska precis skulle man kunna säga. Målar på teknisk prosa upp ett Sverige där elsystemet under stor del av året är på eller över gränsen till blackout. Där ägare och serverhallar skaffar sig batterier och elaggregat eftersom de är mellan får så höga elpriser att de måste koppla bort sig från elnätet och så vidare. Och så, vidare så, här. så här håller det på alltså. Och eh, ja, nu får man tänka till här. Det här med elen, alltså, det är, är, är det en infrastrukturell angelägenhet eller inte? Alltså, har elen blivit mycket säkrare, bättre och allting sedan den privatiserades? Och fick en massa finansiella mellanhänder som kunde hålla på med spekulation på elpriser i form av olika derivat på finansiella instrument. Har det blivit bättre eller sämre? Ja... Det är ju en fråga som man kanske inte orkar egentligen ställa här nu. Men ja, jag tycker att det är som det är egentligen. Och vad ska man säga? I sammanfattningen skriver då Svenska kraftnät att scenarierna visar på ett annat kraftsystem än vad vi är vana vid idag. Elpriserna blir i regel mer volatila och kopplas i ännu större utsträckning till variation i produktion. Kraftsystemet blir mindre förutsägbart och utfalls rummet för möjliga driftfall ökar. Om överföringssystemet inte utvecklas i takt med förändrade produktions och förbrukningsmönster så kommer klimat och energipolitiska mål bli svåra att uppnå och samhällets välfärd och utveckling kommer att försämras. Ja, det är ju som det är. Samma, så skriker man i panik på myndighetsprosa. Hör politikerna vrålet av, avslutas den här artikeln med. Och nu vet inte jag om, ja, det, det behövs ju naturligtvis brytas ner mer då för att fler ska haja det där. Men det är ju klart. Man kan ju börja med att tänka att man helt plötsligt börjar prata om att det finns olika sorters prosa i det här då. Då liksom. Ja, då, då, liksom är bra svenska också. Ja, en skräckis på kanslisvenska. Så då kan man ju tänka till här. Kanske man kan googla kanslisvenska då. Tittar man landet då. Kan ju börja någonstans. Vi får väl se helt enkelt. Ja. Och de här kycklingarna, återigen då det här som vi har sagt, det är inget att se där. Kycklingen är inte fullsmetad med extra nyttiga nyttigheter då i form av kemikalier. Och som nu måste bort på grund av otrevliga halsband alltså. Ja, och äggbristen i mellan och södra Sverige lär enligt centralt placerade källor sluta den första juli. Då hur man nu kan veta det innan, det är ju jättekonstigt. Vad kan det här handla om? Ja, vad kan det vara? Gensaxen används över hela världen, vi slår ett slag för universitets sida angående den här gensaxen, hur fantastisk den är, vad mycket bra den gör och så vidare. och Frågan är då om det här, ja, gain-function, eller function-gaining då, om det är egentligen är det så bra egentligen. Vad är det bra för? Liksom, att man muterar då genom då, och, ja till exempel så att en, en fågel virus då kan angripa människor. Vad är det för bra med det? Liksom, och så vidare, Men Det är klart att det får vi lära oss. Man fick Nobelpriset för det. Så det måste, måste ju vara bra och det skulle ju aldrig kunna användas till något annat. framförallt inte. framförallt inte. Det skulle aldrig ens kunna användas till att skapa de här fästingvaccinerna och såna här grejer. Alltså, det skulle inte kunna ha gjort alls. Nej, och eh, jaha, vad ska vi säga? Det blir ju inte jätteotydligt direkt här och eh, vi har som sagt en del fäbless för Karl Gerhard och här kommer nog riktiga uppläggen då naturligtvis och det är på SVT då då. När man då har konstaterat vad man är smartast i Sverige då eller hur man nu ska uttrycka det omvänt då. Ja, och det är såna här riktiga upplägg fördelning nu och det gäller bara att veta var nyckeln sitter någonstans i så motto Och ja, inte ens de smått obildade kan missa längre kan man ju tycka. Men ja, det blir inte mer uppenbart om det ens ska krävas någon eftertanke dag någonstans. Annars är det inte värt någonting. Om det bara är det blir skedmatning igen då. Men. Och eh, naturligtvis så är ju Vadstena då. Vadstena kloster och de här grejerna. Det är ju naturligtvis en skolande miljö. Skulle man väl kunna säga. Och där har man då den högsta graden av vaccinering i landet. då, Och eh, ja, som sagt inte ens Indien lyckas slå det. Nej. Men den helga Birgitta som reste till Rom, den pilgrimsgumman har nu fått sin dom. Hon var ett helgon som folk ville ha, luttrade i valstina, bistra klimat. Ja, så kan man ju faktiskt uttrycka saken. Det tycks gå igen, helt enkelt. Det här bittra klimatet, ja. Bra världsrad för övrigt, som säger väl ungefär vad det handlar om. Men när hon kom till Rom då blev hon pigg som gutta perka. närmades kroppen bar hon inte längre särka. I celibat levde hon, men med ens fickorna på honom, en lördagslicens. Glaset spottar inte heller den gamla tant i, Fastade blev fästade på värmet och Alfred Alfredo han lockade med sin spagett. Och så var det med det, lilla helgonett Ja, kära vänner. Det är väl inte så mycket att be för när man från Lancets sida säger att AstraZenecas vaccineffektivitet var 1,3 procent, inte 95 procent eller vad fan de drog till med. Och ja, vi har väl den situation vi har för vi förtjänar det, men ja. Vi vet vad vi ska göra. Vi vet att vi måste öka på upplysningstakten, speciellt nu när inflödet av information blir dråpligt dessutom, inte bara massivt. Det är när mutanten Svenonius, hon välkomnar öppningsstrategin men efterlyser fler besked och de fullvaccinerade ska inte få några restriktioner alls. Då. och Det är den värsta mutkärringen i historien. Då. och eh, det är värt att googla namnet Svenonius och kolla igenom vad familjen håller på med. Ryssland skojar med oss. Man börjar vaccinera djur mot covid-19. Fantastiskt och inte ett öga torrt i Sverige. Och vilken part vinner alltså alltid på skräckporren? Så har vi väl gått varvet runt när Riksbanken krymper. En ledamot ska bort och man ska så att säga hålla sig med det, ja, vad ska vi kalla det för, dubbelt mandat. Då. Hela, för, hela funktionen på den här institutionen kommer att bli annorlunda om man har helt plötsligt långsiktiga mål för den ekonomiska utvecklingen och så vidare. Och då kan man säga så här, nu är det inte jättelångt bort att någon kommer på idén med vad egentligen de här bankerna som mellanhänder och privata aktörer fyller för funktion i det här samhället. Det blir ju lite grann som att nu har vi faktiskt ja, moderna fordon. och Då envisas vi med att ha proppfullt med häst och vagn på gatorna så det blir trafikstockning. Sådär, lite grann. Så Bankernas roll är helt utagerad. Det är ingenting som inte då, så att säga, samhället skulle kunna hålla i. Och med viss fördel dessutom. Ja, med det så har vi väl kommit i mål på det här fredagsmyset. Och som sagt, tack för allt ni gör. Tack för gå gåvor på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och tack för att ni följer Telegram-tjänsten. Ja, det är ju speciella tider. Det är det. Och ja, vi får väl se om helgen innehåller mycket dramatik eller lite. Jag tror vi kommer ännu närmare att det blir ett extra mys. Men vi får väl se. Vi hoppas på en lugn och skön helg. I alla fall hoppas jag att ni får en lugn och skön helg. Och ja, kära vänner. Trevlig helg på er.